Hej hörni, innan den här sjuka jävla videon börjar så ska jag säga en grej till er. Äntligen kommer våra kläder Tö de Bois ut 26/12 15:00 på todebois.se. Länk finns i beskrivningen. De är perfekt fit, alltså exakt som vi vill ha dem. Och materialet är helt fantastiskt. De är tjocka och sköna och fitten är helt klockren. Så missa inte 26/12 15:00. Länk finns i beskrivningen. Häng på låset. Olle är tillbaka. 9:45 ska slaktas. Nu jävlar kör vi. Det är halt hörni. Men välkomna till en ny video. Fantastisk dag här i gropen. Alltså det känns som det här båda för något gott. Alltså den här bilen är helt jävla sinnessjuk. Jag vet inte om jag ska säga mycket. Alltså det här är typ 50 000 spänn. Alltså inköp och allt som vi har byggt. Vinterdäck, fälgar. Och den ska väl dö idag. Det är väl bara så. Vemodigt, det ska jag erkänna. Men det är liksom livets gång. Alltså jag tjänar ingenting på att ha den kvar. Menat, jo det hade jag säkert, men ja, skitsamma. Kolla på den här jävla bilen. Alltså ni som inte har sett förra videon så är det ju en 945 turbo, fulltrycksturbo. Det är helskinn, vi har satt i sportratt, det är coilovers runt om. Super DTM-fälgar med vinterdäck. Och den är ju överlag sjukt fräsch alltså. Sjukt fräsch. Man kan ju tänka så här, den kanske bara ser liksom fräsch ut på film, men den är faktiskt jävligt fräsch. Kolla in i skiten. Kolla, det är whole skin. Det är träinlägg, sportratt, M90, sen hur länge den håller vet vi inte. Sen är det liksom gas, alltså gas är ju inte det sjukaste man kan ha, men det är gas. Men vad fan? Det är liksom snyggt inmoddat gas i varje jävla dörr. Sen har jag köpt såna här fina tygmattor, svarta. Och viktigast av allt, den är agadiffad, alltså svetsdiffad. Och det är ju natt och dag mot att hålla på enhjula runt här. Det är så fruktansvärt kul att ha en liksom 940 turbo med svetsdiff. Alltså det är oändligt med kul. Alltså vi åkte igår efter en jävla stor skogsbilväg och bara åkte så här och bara plocka vallar. Det går att åka så hur långt som helst. Det är roligaste bilen man kan ha det här. Men den måste dö. Så är det bara. Det hade ni också gjort. Eller kanske, ja. Nej, den är grymt fräsch. Och Jonte och de är på väg. Andreas kommer, alltså när man är i gropen så vet man aldrig vilka som kommer. Det brukar bara rulla in folk och så blir det vad det blir. Men ja, här kommer någon, Jonte och Ella. Vi ska väl härja lite, vi ska ha någon jävla tävling. Jag vet, jag har ingen aning. Det är alltid så här, vi har ingen aning vad vi ska göra, men kul blir det säkert. Det är bara att ni hänger med. Jag har glömt en liten detalj. Är det här kanske ute nu? Är det en grej fortfarande? Och många hatar den här lukten, jag älskar det ju. Cherry. Är det en jävla dubbelhäftande tejp här? Fy fan, tänk det här vet du, bam. Jag trodde de hade en kontakt till sig. Där kanske man ska ha en GoPro. Ja, men det är viktigare med Poppy. Ja, då blir det först. Är det dubbelhäftande det här? Alltså egentligen så är det här roligast man kan göra med sådana här bilar bara ut och härja på någon väg. Men det har ni fått sett nu i början. Kanske blir lite mer, vem vet. Kommer Jonte? Tjena, tjena allihop. Det är snyggt ju! Det är ju fan snyggt alltså.
Tänkte vi ska göra, vi börjar med att tjejerna får lära sig lite. 940 med svettstift. Det finns inget som slår dig på den här planeten alltså. Det spelar ingen roll vad du har. Så att det här är ultimata liksom driving experience. Du kan åka liksom till Arvidsjaur och köra Ferraris med en, liksom, men det slår inte det här. Och varken du eller Ella har ju liksom prövat sånt här förut. Nej, det känns som jag gör risketten. Instruktören är lite knäpp. Men vi kan ju börja med att bara känna lite här. Sen ställer vi ut lite koner. Sen kan vi köra en tävling. Och då är vi alla med. Vad är det där för jävla min? Jag tar ur dig i bilen direkt om du håller på att håna den. Fokusera! Sladda! Bra, fortsätt. Bra! För mycket gas. Jag har en lugn. Det är antingen eller liksom. Fan, det är ju som en diesel. Den kolar ju. Gasa! Bra, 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 bra. Men så blir det en snurr. Jag vet inte ens hur man lär sig. Alltså det, jag tror det är för att de håller för jämn, för hård gas liksom för lång tid. Utan man får bara pumpa sig. När man har fått ut en sladd, bara pumpa. Låt Ella pröva lite då. Det är halt här också. Och det är inget dubb. Så att det är jobbigt när det understyr så där. Man tycker ju själv att det är så lätt. Alltså för att man har gjort det så jävla. Vad ska vi göra med den här bilen sen? Det är frågan. Det är ingen här. Det är så dålig pepp. Åh jävlar! Bra början! Det är ju full pelle alltså. Bra! Nu kommer det snurra. Men Ella, det är bra, men när du väl, du får ju upp den på ställ. Ja. Men då behöver du inte mata som jävla. Okay. För då snurrar den ju bara. Då ska du bara pumpa liksom och känna vart du ska styra. Okay. Du vill ju köra en cirkel runt så här. Ja. Försök sikta lite. Jag tror inte det hjälper att säga så mycket heller, utan det är bara, man måste bara köra hur länge som helst. Bra! Försiktigt! Bra! Ja. Bra! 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 Ja! Men alltså allt är bara så här. Allt är bara att man måste göra det väldigt mycket. Det var skitkul. Jonte får väl leka lite. Det hjälpte nog att putta ut den sådär. De där stövlarna är ju inte svinbra heller att köra med en jävla oljestövlar. Det kan inte jag göra. Nu gör vi en kornbana. Titta, perfekt. Kornbana. Ska du köra lite drifting? Nej, nej, nej. Andreas, alltså, jag är så för. Han har ju extra hjulen till den och allting. Mutterknacken som låg där i. Och så försover den sig. Alltså, och försova sig nu är ju dödsdömt. Det är mörkt snart. Jag skrev det nu bara, när du tänkt komma då? Är det där om en minut? En min? Skrev han för 3 minuter sedan. Vi gör en p-ficka här. Nu blir det lite utmaning här för dig. Rätt vid kraggan. Vi kan komma på sladd och så in i den där. Pröva! Ja, vi testar då. Rätt vid kraggan. Jag kommer knappt ihåg var det skulle vara. Fy fan vilka töntar vi har blivit va? Håller på. Man kan ju inte bara döda den heller. Vad gör du? Han kommer här och börjar backa in så här som jävla.
Vad ska vi göra med bilen? Det är frågan. Ska vi börna ner de där fälgarna? Ja, jag vet inte. Halvdåligt ska jag säga. Du får ju komma på ställ. Sen smacka innan. Bam! Mm. Alltså, Ken Block. Du ska inte göra någon jävla 720 in i P-fickan. Du försöker göra en jävla 1080 in i P-fickan. Nej, du ska ställa dig rakt igenom. Ta det lugnt. Han gör en jävla 1440 in i Rättvik. Bra! Man ser så jävla dålig ut när man... För det är så svårt när man väl har gått för det. Så är det bara gå för det. Ja. Nu har du fått 4 chanser. Vad gör han nu? Nu ska han klättra över högen där. Ja, det är tur där. Ja, något sånt. Kan inte du volta den här sen då? Det här kan inte jag. Du är ju sen så du får göra det. Är jag sen? Ska vi slå vad? 08.50 var jag uppe hos Jonte. Ja. Du var 08.53 här. Och jag var 12. Ja, exakt. Ja. När det liksom är 5 ljustimmar per dygn. Du har ju inte försovit dig, du har ju bara legat där. Det är svårt. Vad fan håller du på med, ung jävel? Ska du köra ihjäl mig? Nej, det är svårt. Kolla, jag ska ta den där jäveln och smacka in den. Det där är bra, det där är bra. Ja. Bra! Nice! Det där är bra. Det blir bara halare och halare då. Det är som jävla koka skridskor där nere snart. Stopp! Det är halt! Den kommer ju dö tids nog. Men han behöver ved här. Det är ju fullt i trä hela bilen. Här och i dörrarna är det fullt i trä. Vad sitter det med? Har vi någon jävla stjärna? Vänta, jag kommer med ved, lugn. Brinner det här bra? Det är trä. Va, alltså, för det är ett jävla tjat om de där träinläggen. Lika den här gången också. Men det är varje gång. Men vad är det? Alltså, är det helt omöjligt att få tag i eller? Jag tycker inte ens att det är fint. Det är helt härligt. Det är så gammalt. Det ser skit ut. Trä har gjort sitt jävla... vet du, kanske på någon gammal jävla äcklig båt. Är det här vill liksom folk ha. Jag hade väl haft det typ så här i kolfiber. Ja. Det är ju inte trä. Så. Det är ju inte träinlägg. Det är ju plast. Fan, den är ju fullutrustad här. Det är ju massa jävla grejer. Kan du ju sätta tillbaka dem? Fan, det gör ont i mig. Jag känner någonting. Hade den inte varit sänkt så... Det är ju så jävla mycket med den också. Det är det. Jag tror han behöver hjälp med elden där borta. Vad ger de för såna här? Fan, vad det fräste på nu då. Nu var de borta då. Som ni ser har jag bytt kläder. Det är för att det här spelas in under 2 helger. För att det ska bli riktigt jävla bra. Jag har en liten överraskning till er sen som ingen kommer bli besviken över, tror jag. Den kommer dö, kan jag säga. Jag hade bokat en grej med den här bilen. Som var liksom så här, jag var så jävla peppad. Det var, jag hade bokat en sån här Vietnam-helikopter. Bell Huey kallas de eller någonting. En sån här gammal. Så tanken var att vi skulle hissa upp den, eller hissa, köra upp den 50 meter och bara släppa den ner i backen. Det sista vi gjorde. Men sen nu så har det löst sig en ännu bättre grej. Så vi ska bygga ihop, förbereda lite idag, börja mörda den. Jävlar vad hårt. Ja, det är lugnt. Det är lugnt. Såja. Lite brett. Jag tror bara jag tar det över. Yes, det måste ju ske.
Ja, men annars har du Mackans och din. Det gick lite brett här. Så det, jag hade sånt jävligt returställ. Och sen gick det bara över och sen gjorde vi någon jävla hur fan? Vi har gjort en hel piruett runt så. Ja, det här tillhör. Det är lite gött att åka av så där ändå. Visst, när man bara och sen tumlar runt. Ja, vi hade ingen aning vart vi var. Vi kom ju runt och jag bara började så här försökte ratta en rakt så vi bara gled. För det är ändå en yta här liksom, tänkte jag. Alltså vi är inte långt ifrån. Det var ju nära. Lagersystemet är löst nu tror jag. Ja, men jävlar vilket ställ. Det var ju på returen här som det. För det första där vet du, Linus. Den är ganska, där kan ha ganska mycket fart. Sen blir den här mycket tajtare. Ja, för så ja, det blir kommer ju jävligt fort in i den här. Ja, jag vet. Jag tog av mig han har det tröjan direkt. Gick det åt helvete. Men det är bra ihoptryck där. Hans jävla verktygslåda då. Oj, vad det här ska ha vägt när vi håller på. Och däck och allting. Ja, men det är för mycket tyngd. Det är säkert det. Det är säkert därför det går tyngre. Ja, det vore ju fan om man har sladdat två helger, tre helger i rad och inte åkt i dike. Då har man ju mesat för mycket. Man skulle ha haft dubb. Fast egentligen, jag hade väl haft dubb i fram. Så ja, att det inte dubb? Nej, så att det inte understyr. För att de här fäste, det är ju bra fäste i de här ändå. Nu ska vi åka ner och börna sönder de här fälgarna. Bra jävla häng, kolla här. Den här första kurvan, man ser ju att sprätta med grus där, ser du det? Ja. För full. Den är ganska snabb. Så när man kommer... snabbare in nu än förra. Ja. Så när jag kom in den här så var jag ganska tight så att... jag har ju tagit här lite. Sen har ju nosen plockat vallen så att jag har gjort en... jag tänkte, vi har fan gjort ett helt varv. Det är så jävla dålig balans när han sitter på huk så. Har du också ja, det? Ja, för fotleden går ju inte tillräckligt långt. Det är som man bara sitter så här. Både han och jag har ju brutit fotlederna ordentligt så att man kan inte sitta på huk för att man tippar bakåt för att foten går inte tillräckligt långt fram. En bana att göra upp män mot män. Ja, men där vi kan få lite fart. Här inne blir det ju så. Vad skulle du göra för fart då? Ja, men det där vi kan ha dubbdäcken på. Så vi börnar ner den där fälgarna till avgrunden. Och sen har vi... sen har vi dubben på. Nu ska vi börna sönder de här fula jävla röda fälgarna. Va? Jag vill bara se den där fälgen, bara gräva ner i den där fälgen. Den här fälgen ska ligga, den där hjulet ska stå i den fälgen. Ska vi börna bort allting. Här ska vi bygga hopp. Badam! Så jävla fina de är då. Folk är helt galen, de hatar båten. Folk är helt galna, de jantarna och sossarna, de hatar YouTube. Kommer skjuta iväg dem där all världens väg tror jag. Mm.
Drapp in i, vet du det. Jävlar, färgen då. Ja, fan vad. Det luktar typ sån här jävla kol man har på julen, vet du. Sån här kolgry, alltså typ gratäng. Nej, bort med däcken. Fan, jag märkte att det började hoppa. Tänkte bara, nu drar jag in i Linus nya V90 vi har hämtat för 3 veckor sedan. Var så svårt! Och om den är rolig att köra som det är. Du tror att det kommer fast? Ja, gud ja! Vad gör du då? Smidigt. Det här går bra att använda. Nytt. Ja. Det är som man gör när de ska ha så här gungor i lekplatser. Möljer de ihop det sådär. Vilken fälg är vika första liksom? De undre eller de övre? Här får du av mig. Jävlar vad rädd jag blev. Får jag jobba sådär? Det är ditt mission. Du måste ha den där på hela dagen. Va? Du måste ha det på dig en vecka på jobbet. Håll upp armarna, ska se om jag kommer att träffa dig. Jag kommer ju att få det rätt i... Nej. Ja, är du beredd då? Skönt. Nu jävlar, jag kan inte hålla mig. Fan, erfångarna kommer sitta och grina. Ja, men nice! Fan vad bra de höll! Hur fan kan de hålla så bra? Det är som en jävla... Den dog ju på 4:an så... Jag tror det börjar greppa lite efter ett tag. Nu drar den iväg som en jävla... Oj, vad varm de börjar bli! Åh, vad... Det är som en svett! Det är så här man stukar till dem. Kolla vad du kan. Slog vi sedan en jävla viktig ledning nu. Håll på fälgen då. Känn vi om, kom igen. Hur många gånger har du gjort det när jag svetsade? Ja, då tar vi ut det där då. Kan vi sätta på dubben sen, det är lite roligare. Undrar om man kan slå sönder fälgarna med grävmaskin. Det kokar ju för fan där, kolla. Ja, det var roligt, men inte tillräckligt kul. Kolla på den där. Det är helt sjukt. Alltså man förstår inte hur... Jag har kört såna här grävmaskiner i flera år, men jag blir alltid förvånad hur stark de är. Och då är det ändå liksom en typ 15 ton. 14. 5, 14, 15. Är det lugnt framför Sandberg? Nej. Smack! Roy-boyen alltså. Ja, Roy-boyen, ja. Han är på... Höll han på att köra över uggaduggan. Nej! Nu
Ska jag klämma den? Jag ska ställa den upp så ska jag trycka ihop hela fälgen. Sen får ni köpa dem. Satisfying. Rätt i navet. Gör det då! Ja, kör nu då! Four, right. Left, three. Left, two. Snart kan ingen vara med. Two, left, two, two. Ja, nu är det och gasa. Kör inte sönder bilen då! Ska pröva bygga ett sjuhelvetes hopp här nu. Men vi måste bara fundera ut hur det blir. Om hoppe blir ju här någonstans. Eller ja, lite längre dit kanske. Ja, och så fyller jag ut hela gången här. Jag kan sätta längd på det. Men den som kommer hoppa kommer vilja ha det dubbelt så långt. Ja, men om du sätter från kicken så börjar du 30 meter borta. Grejen är så här, om jag bygger snö härifrån, fyller ut bort till där högen är typ så här mycket. Ja, då får man göra hur fan han vill. Börja sätta ut kicken först då, då är det bara att fylla på efter sen. Nu är det alltså dag två på den här helgen, så vi har hållit på med den här bilen i, vad blir det? 7 dagar sammanlagt. Jag har byggt hoppe igår kväll efter ni drog. Och nu göra klart hoppet. Och sen har jag en överraskning till er. Som jag tror är den bästa överraskningen de kan få. Sa jag igår att planen egentligen var att komma hit en helikopter och släppa bilen om 50 meter. Ja, men sen sket sig det i alla fall. Men sen så löste sig en annan grej. Som alla ni kommer älska mer än något annat. Men, ni får se. Ni kommer bli överlyckliga. Och det här är en present till er för, som tack för året. Timmar på det hoppet, världens jävla snözon där att landa i. Och ett jävla snyggt hopp måste jag säga. Och jag har en julklapp, en överraskning till alla som jag har sagt. Jag tror ingen kan tänka sig något bättre alltså. Här är han. Finns det någon bättre skräddarsydd för jobbet? Välkommen tillbaka. Tack, tack. Han är farsa nu för tiden, han har viktiga grejer för sig. Men han ringde mig 3 på natten häromdagen och visste att nu behöver han. Så dagen efter fick jag åka hit. Ja, och en bil och ett hopp. Och... ja, jag visste att du behövde avreagera lite. Det blir kul. Vi får se, det är sämsta vädret någonsin jag varit med om, men nu gör vi det där. Nu slår vi sönder med grävmaskinen. Se om det sitter i då. Jag tror att du har byggt upp liksom i 3 år nu. Och... det är kurvan där uppe, det är så här med farten nu när det är vinter. Ja, jag förstår. Han brukar... var det någon gång du kom ut här så bara drog du ett streck så här? Jag landade precis. Ja. Nu är man kommer bara rätt in här. Men du snackade om att du ville landa vid högen. Ja, men närmare högen. Kom ihåg, det där är inte snö. Nej. Alltså det är ju med farten då, men det, ja, det är ganska långt. Ja, det är jävligt långt, Olle. Då får man bara fart. Det var där vi funderade om man skulle lägga lite mer grus i kurvan. Men alltså, när jag hoppade sista utan husvagn. Då var det nog precis att det hade kommit kanske där snön var förut. Eller lite längre. Jag hade nog kommit fram till snön va? Vad tror du? Eller ska vi flytta fram lite snö? Nej, jag tror han kommer fram. Så länge lite... han får farten, ja, genom farten. Kurvan då. Vad tror du då? Jag tror det blir bra. Det är farten som blir svårt. Men han skulle kara upp lite mer nu. Och sanda lite. Vi går ut och vadar lite i snön. Vad tror du då, Linus? Kom här så beräknar vi alla vad vi tror här. Ja, jag tror att det bara dyker ner. Det här är... det kommer vara skönare än något annat hopp. Alltså jag tror ju att det är så jävla långt så att jag tror det kommer landa. Vad sa du jämst med höger? Jag tror jämst med högen alltså. Det är jävligt långt, men han ville ta bort snön så att jag hade ju snö hit och det vill han ha bort så att hade jag kört hade jag väl haft snön kvar. Kan inte bara ta lite snö och lägga här då. Va?
Bara lite, för här är det liksom, för där borta, dit kommer han aldrig. Vad tror ni då? Jag är nervös fan. Fattar ni många gånger jag har varit där för den där karen? Jag har varit så nervös för den där människan så många gånger. Jag tror det kommer gå bra. Jag kan säga, han gör aldrig illa sig det. Han gör inte illa sig. Nej, oj, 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 oj. Det är så halt åt han. Alla är samlade idag för Olles skull. Det är som att Gud har kommit tillbaka till gropen. Jag tror att precis når till med nosen. When there is no switch of tempo, I got right, I got heart, I don't die, I'ma fight, I go down, bet I strike, I go hard day and night, yeah. Fan vad gött den flög då! Jag kom ju nästan igenom! Gick det bra? Fan. Va? Var det lugnt? Var det lugnt? Nej. Hur är det? Fan, det gick ju i alla fall upp på snö. Han ska alltid hålla på. Det. Va? Vad fan, den flög som en jävla... Var det bra? Jag menar, så varför flög den sådär? Det var ju alldeles rakt. Ja, det är perfekt. För jag trodde du var på väg ur för att du hade så jävla ont. Ja, men det här... Nej, jag hatar. För fan, gick på det där rastet. Fan, det är man sådär lugn. Ja, eller hur? Du behövde det där. Jag trodde typ inte jag skulle komma upp på snön förr. Nej, det är långt. Det var fruktansvärt. Ja. Ska vi slå bort det här om man vill köra igen? Det ser ut så här. Nej, fy fan. Alltså den flög som en jävla plan. Tänkte inte ni på det att det inte blev någon så här båge på han? Ja, det var helt säkert. Det var det som kändes skönt också, som du säger man. Ja. Stäng av den här själv. Ja. Men vi drar ner den och så kollar vi om det går då. Fan, man behöver väl ha mer. Vill ha mer? Ja, men alltså... Ja. Det hamnade i snön i alla fall. Va? Det hamnade ju i snön i alla fall. Ja, det var... Du kom bra mycket längre än vad jag trodde. Ja, jag trodde knappt det skulle komma upp först. När det började på att släppa där liksom. Ja. Det är lite tråkigt att det inte är en airbag där i. Ja, ändå skönt på något vis. Han som drog det. Du ska jävla smidig alltså. Ja. Gör några piruetter då. Vad är det? Oj. Funkar han så åker jag upp. Om den går. Framåt. Gör ni inte. Det är tomma växlar. Nej. Säker på att du fick i en växel då, för han är ju lite tjonkig med det. Fan vad skumt. Är det någon länkage eller någonting som har... För att även om ingenting sitter fast så borde du höra att jag lagt i en växel. Ja, alltså någonting... Fixar du den här bakaxeln? Du hade ju en liggandes, eller hur? Ja. Nej, drivaxlar. Fast det blir bra hopp ändå. Jo, men... Du hade velat hoppa längre. Ja, man hade velat komma upp där man tänkt i alla fall. Ja, men det... Ja, det är jag gjorde så mycket gott och kutsa på hopp. Ja. Och det gick bra, ingen gjorde illa sig, så det är bra. Jo. Du får vara nöjd med det, Olle. Det var ju ganska långt ändå. Det löste sig ändå. Det är ju skrot. Fan vad du kan, alltså. Va? Jag tror det är för att du landar på full gas så här bara. Eller har du slag i huset då? Nej, det är rotationen. Det är ungefär så när du har full gas med en skoter när remmen går. Det är ett stort hål här, kom. Du är rätt, du har ju ja, här. Funkat en hel del. Ja, jag sa ju det. Vad har hänt här? Ja. Nej, men du har rätt. Det var ganska... Det var dåligt byggt av mig. Ja, vi hade ju kunnat gjort det bättre. Om ni hade en arbetsvecka på er kanske. Jag måste hålla lite grann nu då. Det är ingen olja i den. Så Peter Nymon, han är... Det är en sak att liksom vara... Andreas kan ju också skruva, men han är ju så här... Peter, för han är inga problem. Han bara, det här löser vi. Andreas sa, och han bara, det är skruv. Peter bara, det är inte alls skruv. Han kan han nå.
Jag ramlar. Fan! Är det lugnt där? Ja. Den där var mycket hårdare än första. Undrar om det var för att du landade lite i snön. Ja, det går inte att få mer fart. Nej, jag såg det. Hur gick det? Han har kändes lite. Ja. Han har kändes mycket, mycket. Ryggen. Vart? Ja, ryggen. Han är skitbra. Ja. Bra jobbat. Känns det bra för dig? Det är bara ändå som är viktigt. Ja, men alltså det går inte att få dem. Nej, vi... Nästa gång du får sug, då blir fyrhjulsdrivet och... Ja, då ska jag lägga pengar på en riktig raket åt dig. OT-dubb och fyrhjulsdrift. Det skulle man ju ha haft alltså. Men jag tror mycket att den är så jävla låg och går dåligt. För den gick ingen bra, eller hur? Men du känner ingenting i ryggen första gången. Va? Nej, första var det lugnt. Martin, strömmar lite mer. Ja, nu var mycket hårdare. Ja. Kolla, den är ju i gummi! Vad är det här? Det här är ju en billig ratt, men ni ser också varför den är billig. Ja, smäller man med en sån här ratt, då har man nog... Då kör man in nävarna i mätarhuset. Ja, eller hur? Det kan ni justera milen när du håller på. Ja. Ja, men den tål ju lite. Ja, bra nu. Nu kan man se in. Ja. Tack till Olle och tack allihopa som har hjälpt till i helgen och jag vet inte, den har varit strulig den här tycker jag. Jag tycker inte den har varit så jävla... Men nu är den tvärdö i alla fall. Jag har sett till som vanligt. God jul era jävlar. Jag är i alla fall julklädd, det är inte ni. Ni ser ut som en jävla hardrock. Väckar du mig va? Ja, men gilla för fan, kommentera och prenumerera. Olle gjorde comeback en sväng. Det är värt det. Det är värt det. Tack. Och... Vadå? Vad ska se? Säg det då. Skit ner er, eller vadå? Ja. Bra.